It's a highway to heaven. I'm walking up the King's highway. I'm walking up the King's highway. Äntligen söndagkväll. Och det är dags för goda nyheter med Pia och Håkan. Välkommen med till den här sändningen och vi hoppas du ska sitta med oss hela den här halvtimmen. Ikväll ska vi möta Kjell Lindstedt. Du har sett honom många gånger, du som är van med den här kanalen. Men vi ska möta honom och tala lite om hans bakgrund som finlandssvensk och ålänning. Så vi tror att du kommer få en väldigt fin stund tillsammans med honom och oss. Men vi startar med att han ska sjunga sången Åland i mitt hjärta. Jag minns min barndoms somrar där i stugan på vårt berg, på klipporna i Degerby, där solen gav oss färg. Och hela sommaren den var ett enda äventyr, där katter blev till lejon bland kakor med glasyr. Åland i mitt hjärta finns en plats sedan många år. Åland ger mig minnen, bara fler för varje år. Barna årens glädje fyllda dagar än jag minns. För alltid i mitt hjärta, där en plats för Åland finns. Jag minns hur pappa bar mig på sina starka axlar ner. Till havet gick vår vandring, över klippor, över sten. Så simmade han ut och jag fick rida på hans rygg. Han tog simtag efter simtag och jag kände mig så trygg. Åland i mitt hjärta finns en plats sedan många år. Åland ger mig minnen, bara flyr för varje år. Barna årens glädje fyllda dagar än jag minns. För alltid i mitt hjärta, där en plats för Åland finns. När aftonsolen så vackert glänste och gav vattnet dess härliga silverfärg, då gick vi där, pappa och jag, tillsammans ner och satte oss vid foten av vårt lilla berg. Han lärde mig att fiska och så lärde han mig att kasta sten i vattnet som liksom aldrig landade. Och sen när solen sakta började dala ner, så gick vi hem där i dess sken. När nu jag återvänder till Åland varje år, så känner jag min barndoms somrar, de satte djupa spår. Nu sitter vi på klippan där på Mörkeholmes strand och njuter utav solen som vattnet satt i brand. Åland i mitt hjärta finns en plats sedan många år. Åland ger mig minnen, bara flyr för varje år. Barna årens
en plats för Åland finns för alltid i mitt hjärta. Där en plats för Åland finns. Ja, det var fantastiskt, Kjell. Tack ska du ha. Tack, tack. Kjell Lindstedt. Ja, det är jag. Åland i ditt hjärta. Ja. Det är ju ofta så, det finns ju naturligtvis ålänningar som bor i Sverige. Men man hör ofta dialekten, eller på uttalet, att det är en ålänning. Ja, det gör man faktiskt. Även om man kan också ta fel på en ålänning och en vissa delar av Dalarna. Det är väldigt likt där. Ja. Men... Åland är ju en ö, men man säger ö. Men du har inget sånt ö-ljud? Nej, det har jag inte. Varför det? Nej, jag behöll inte det. Jag var så liten när jag flyttade till Sverige, okay. Så att det blev aldrig någonting kvar. Ja. Men du är alltså egentligen född ålänning? Född ålänning, precis. Och det är ett antal år sedan och beror på att din pappa och mamma bodde på Åland. Ja, de flyttade från Finland, södra Finland, till Åland. Precis. Och den korta tiden och sen då kanske besök på Åland efteråt? Ja, vi hade ju våra somrar på Åland. De hade ju skaffat sommarstuga, så när de flyttade till Sverige, jag var bara 1,5 år gammal. Ja. Sen så var vi hela sommaren där, ända tills jag var 9-10 år. Så det har ju präglat hela min barndom, somrarna på Åland. Ja. Mm. Så att, men någonting var det, det är klart att det var det att du var där, men någonting har liksom satt Åland in i ditt hjärta. Ja, ja, ja. I vilken mån hjälpte din mamma och pappa till det? Jag vet faktiskt. Alltså de här somrarna gjorde ju naturligtvis allt det med. Jag känner mig verkligen som en ålänning. Ja. Jag är stolt ålänning, brukar jag säga. Ja. Jag är lite stolt över att vara det. När du kommer till Åland nu, känner du dig att du kommer hem eller bort? Eller? Absolut. Jag har skrivit en sång som heter Visan till Åland. Och där sjunger jag just om det, liksom, att det känns som hemma. Mm. När jag kommer hit känner jag mig som hemma. Ja. Men jag tycker det är fantastiskt, Kjell, att göra såna här sånger också. Mm. Vi är ju vana vid de andliga sångerna. Mm. Vi talar om den andliga sångskatten, väckelsesångerna. Och vi är hemtama och hemvana med dem. Ja. Men det som inte är lika hemvant hos oss, det är att man sjunger då, inte en världslig sång, men en vad ska jag säga, neutral sång. Ja, precis. Mm. Jag tycker det känns rätt och skönt. Ja, för mig är det väldigt naturligt. Jag har ju skrivit barnsånger i många år också. Och många sånger handlar ju om Jesus och så vidare. Då, men många handlar om djur av olika slag. Kristin, delfin och allt möjligt. Och jag tycker om att skriva sånger. Ja. Och att få uttrycka sig i sång och musik och få fram en text. Jag ville skriva om Åland och om min pappa. Den handlar ju mycket om min pappa, den sången. Mm. Du hade ett speciellt förhållande till honom? Mer än vad jag trodde. Ja. När han dog så kände jag att jag hade någonting som var speciellt. Ja. Mm. Ja, men när man lyssnar på sången så är det väldigt vackert det du säger om din pappa. Väldigt. Ja, fint. Det är väldigt, väldigt vackert. Så det berör en när du sjunger det här. Mm. Men det gör jag gärna. Alltså, han var fantastisk. Jag tror det är också ett föredöme. En förebild, skulle jag säga, för andra människor. Att högakta och uttrycka positiva, tacksamma ord om sin mamma och pappa. Ja, precis. För väldigt ofta, till och med i kristna sammanhang, kan man höra folk som är ganska missnöjda och lite nedsättande om föräldrarna. Precis. Generationerna växlar ju. Men jag tycker det är vackert i alla fall att oberoende av om man är av samma generation eller inte, så har man en tacksamhet och är tacksamhetsskuld till mamma och pappa. Ja. Jag brukar säga, det är ju första budet som ett löfte till, det är ju fjärde budet, du ska hedra din fader och din moder. Så ska det gå, det väl. Ja. Och du ska länge leva i ditt land. Ja. Så att det finns någonting där som är viktigt också. Ja. Du besöker Åland ganska, eller inte ofta, men åtminstone ganska regelbundet varje år. Absolut. Vi har stuga där, Gunilla och jag, i många år och Svedova. Och är där alltid. Det är nog bara ett halvår mellan varje gång vi är i Åland, ungefär. Då har du ofta både semester och kanske också andliga möten. Vi har ju engagemang av olika slag på Åland också, ute och sjunger och spelar. Ja. Och gör det även där. Ja. Men naturligtvis är det Åland för oss, det är rekreation. Alltså klippor och hav, sol, fiskmåsar. Alltså kan det bli bättre?
Åland tillhör ju Finland. Ja. Vill ålänningarna det egentligen? Jag tror inte det. Nej. Jag tror att de egentligen hade velat tillhöra Sverige. Men, ja. Men åländska folk är ett fint folk. Jag tycker om dem. Ja. Lite kärva. Men när du kommer dem nära så upplever jag... Jag brukar säga det, då har man en vän för livet. Om du är sjuk idag så har jag ett bibelord för dig som jag vill läsa. Från psalm 107 står det så här. Men de ropade till Herren i sin nöd och han frälste dem ur deras trångmål. Han sände sitt ord och botade dem och räddade dem från undergång. Må de tacka Herren för hans nåd, för hans underbara gärningar mot människors barn. Må de offra lovets offer och förkunna hans verk med jubel. Det är väl fantastiskt. Gud sänder sitt ord och botar oss. Och när vi har blivit botade, då får vi berätta om det för de andra människor. Och det är många som blir glada och som vill höra mera. Om du till exempel är ute och träffar människor och någon berättar om sina sjukdomar. De kan inte frälsta eller... Och så frågar du, får jag be till Gud för dig? Gud kan hela dig. Det nästan 100% som säger ja, gör det. Och då gör vi det. Och de blir jätteglada och tackar dig för det du har gjort. Och det är bara för att du berättar om vad Gud har gjort i ditt liv. Så det ska vi fortsätta med. Varenda dag får vi sådana tillfällen. Jag kan väl säga att det finns saker jag ångrar i mitt liv. En av dem är kontakten med föräldrarna. Det vill säga kontakten med föräldrarna sen man blev vuxen. Sen man kom in i sitt eget liv och familjeliv. Men också i synnerhet när föräldrarna blev äldre. Nu hade jag en god kontakt med min mamma och pappa. Och de bodde faktiskt en tid hemma hos oss. Men idag, pappa har varit borta i snart 20 år, han är 16 år tror jag det, sen han dog och mamma lite längre. Så ångrar jag mig gång på gång. Tänk att jag inte hade förstånd att fråga. Fråga hur det låg till med det där samtalet, hur gick det, hur var det, hur upplevde du? Hans pappa, min farfar, som jag aldrig träffade, han drunknade. Pappa var med i båten, båten skälpte och pappa blev räddad. Men farfar klarade inte. Och aldrig att jag skulle ordentligt ha frågat honom. Hur var det där? Hur upplevde du det? Vad sa farfar innan han släppte taget och gick ner i djupet? Men det gjorde jag inte. Och många andra saker. En del saker så tänker jag, min farmor skulle veta det här. Men jag vet inte det, men det skulle varit kul att veta det. Inte för att det hjälper eller så hela lasset, men ändå kunde man ha fått mer kunskap. Och när man blir äldre så blir man också mer intresserad av släkten och så att säga, rötterna. Därför så vill jag säga till dig, prata med mamma och pappa. Fråga dem allt möjligt. Ungefär som när du var ett litet barn på 3-4 år och du frågar och tjata. Så gå tillbaka till det. Du har ju lite mer vet hur man gör nu. Men gå tillbaka till det så kommer du ta en helt annan skatt med dig ut i livet. Jag minns hur pappa bar mig på sina starka axlar ner. Till havet gick vår vandring över klippor, över sten. Så simmade han ut och jag fick rida på hans rygg. Han tog simtag efter simtag och jag kände mig så trygg. Välkomna tillbaka. Vi har ett intressant samtal med vår gäst idag som heter Kjell Lindstedt. Yes. Mycket välkänd på Kanal 10. Ja, ja, jag har blivit det, ja. Och genom att man är på Kanal 10 så blir man ju ganska välkänd också i hela Sverige. Ja, det måste man säga. I Norge. Även det, ja. Och Finland. Och Finland, vissa delar av Finland. Ja. Vad många svenskar inte riktigt har uppfattat är att det finns
en betydande del av befolkningen i Finland som är svensktalande. Absolut. Mm. Ja. Absolut. 300 000 ungefär. Ja. De flesta av dem bor då i det som vi kallar Österbotten. Ja. Sen har vi en del då i södra Finland, i Helsingfors. Jag hörde nyligen att svensk befolkningen ökar i Helsingfors, i Åbo och i Vasa. Och minskar på andra, just som man tycker är väldigt svenska orter, men som minskar det där. Ja. Folk söker sig till storstäderna. Din pappa kom ifrån Finland. Södra Finland, ja. Han hade varit med i kriget. Ja. Det är ju nästan omöjligt att få veta någonting av de som var med i kriget. Du vet ändå lite av vad din pappa var med om. Pappa blev ju väldigt svårt skadad. Han ingick i en sabotagegrupp, vilket han inte hade bestämt. Han vägrade vapen dessutom, så att han hade ett vapen som var oanvändbart. Ja. Han var ju långt bakom fiendens linjer på Karelska näset. Och där då, mitt i vintern, smälkade vintern, 35 grader kallt, så blev han skjuten. På 8 meters avstånd. Mm. Så att han var ju, alltså det är ett mirakel att han överlevde. Bara de umbäranden att få honom därifrån till ett sjukhus, det tog 5 dagar. Oj, oj. Så att han överlevde var ju ett mirakel. Mm. Men han hade hela sitt liv, så hade han ju en grop här där kulan satte sig. Yes. Och ett finger som var stilt. Så att det levde han med hela livet. Ändå spelade han både gitarr och dragspel och allting och piano. Men man hade bara 4 fingrar på den handen. Ja. Den kunde inte han använda. Den var hela tiden så ut så här. Men det fanns kvar alltså fingret. Ja, det var kvar. Så att det var tuffa tider. Ja, de var ju lite... De gick ju långt in i Ryssland. Ja. Därför att det var ett ganska svagt motstånd under en viss period. Och då gick det lite upp i huvudet på finnarna att vi skulle inta och göra Finland till ett stort Finland. Va? Precis. Och sen kom han tillbaka och så blev han evangelist i Filadelfiaförsamlingen i Helsingfors. Ja, så han var kristen redan då? Absolut. Ja, hela sitt liv. Mm. Och sen så kom de då till Åland väldigt tidigt med sitt första barn. Okej. Okay. Och var med och startade pingstförsamlingen på Åland där. Ja, så var med och startade pingstförsamlingen? Yes. Det var ju egentligen bara bönhus, alltså det var lite kapell och grejer runt om i på Åland. Så att han var med och startade upp alltihop där då. Ja, sen dess har det ju funnits en etablerad pingstförsamling som har stått i alla väder. Ja. Ja. Och idag, vad jag förstår, så har de en fin tid. Absolut. Så det är lite spännande att komma dit och se på det gamla huset också. Ja. På Västra Esplanaden som fortfarande står kvar där jag bodde ett kort tid. Ja, fantastiskt. Jag minns i min barndom, för det vet ju alla, att Pia och jag kommer från Finland. Mm. Och kommer ihåg vår uppväxt. Och jag minns min pappa som ibland berättade om hur att han kände en pastor Lindstedt, Bertel Lindstedt, på Åland. Va? Ja. Han hade alltid goda ord att säga. Ja, faktiskt många när man träffar så är det många som har goda ord om pappa. Och det gläder en ju naturligtvis. Ja, men pappa var en rättfram person. Som du aldrig vill fundera på vad han tyckte och tänkte. Han var rak i det. Va? Ja. Det fanns ingen falskhet i honom. Nej. En del tyckte att han var för... Men han stod för det han trodde på. Ja. Oavsett om folk tyckte att det var obekvämt eller inte. Det kanske ibland var lite gick för långt. Alltså, men han stod för det. Ja. Så ingen behövde fundera på var han var någonstans. Nej. Det tyckte jag var bra. Ja, toppen. Ja. Det är toppen. Mm. Men nu, Kjell, så tillsammans med din hustru Gunilla, som du bor i Sverige och reser mest i Sverige kanske. Ja, det är det. Mest i Sverige. Absolut. Ni åker ut på... till olika församlingar och sjung, predika, du predikar. Ja, vi predikar båda två. Ja. Och betjänar. Så att vi brinner ju för att få tillbaka väckelsemötet. Ja. Det är för många möten idag som bara är möten. Ja. Vi brinner för väckelsemötet, att få tillbaka det här nerven och där människor får ställas inför ett avgörande. Mm. Det är det vi behöver. Så att vi båda två brinner våra hjärtan för det väldigt mycket. Och vi ser det många ställen. Mm. Att vi får vara med och betjäna på det sättet. Jag tycker det är fantastiskt att ni kommer både ut och in i församlingarna på det sättet som ni gör. Därför att ett problem som jag har sett är att församlingarna har väldigt lite av det som vi kallar för väckelsemöte eller väckelsekampanj. Precis. Inte ens en kortare kampanj på fredag, lördag, söndag. Utan det är i allmänhet söndagsgudstjänsten och så bönen i veckan. Ja.
Och så har man hjälper med fattiga och gör ett väldigt bra jobb på många sätt. Men det finns inget stort utrymme för evangelisten. Nej, det måste till igen. Och de här, som du säger, helgerna, fredag, lördag, söndag. När vi har varit ute på sådana saker så har vi alltid sett vad Gud har gjort så mycket mera. Mm. För kommer man bara för ett möte, en kväll, alltså, man hinner knappt säga god dag för man ska åka igen. Ja. Men är man där fredag, lördag, söndag så är det som om det blir som en trestegsraket. Mm. Och det blir starkare och starkare. Och många mirakler har skett andra eller tredje dagen. Mm. Ja. Så att det där måste vi få tillbaka i församlingarna. Mm. I det arbete som ni har så det har en evangelistisk prägel. Absolut. Fast det kanske uppfattas som sång- och musikmöten också, ja. Eller? Ja, men alltså när vi får ha de här riktiga mötena, då är det ju, då tror jag nog alla tänker efteråt att det här var ett riktigt väckelsemöte. Ja. Ja. Vi kan göra vad som helst, va? men vad vi brinner för, det är väckelsemötet. Ja. Att kunna nå ut till nya människor. Att kunna nå människor på ett sätt så de känner att det här är någonting för mig. Ja. Att vara folkliga, det tycker vi om. Tala på ett folkligt sätt, men med ett skarpt evangelium. Ja. Inte något hyschande av evangeliet. Nej. Så ni upplever evangelistens kallelse? Ja, det har vi båda två. Ja. Det kan man säga direkt. Både Gunilla och jag har det i våra hjärtan. Ja, det är fantastiskt. Efter alltid. Det är fantastiskt. Det behövs så att fortsätta att jobba på att få församlingen att öppna upp lite mer för det här. För att det går ju inte att samtidigt sitta och klaga lite att det är inga människor som blir frälsta. Nej. Men man har nästan ingen utåtriktad verksamhet. Nej. Det är precis som du säger. Det gäller att det blir en ny ton i församlingarna. Och en ny längtan efter att återigen upptäcka detta. Vi hade ju väckelsekampanjen, jag växte upp, men de var ju kanske... De började med en vecka och sen blev det två veckor och tre veckor. Jag kommer ihåg, det tog tre veckor när någonting hände. Mm. Men man fortsatte. Ja. Och sen bara efter det så bara blev människor frälsta i långa banor. Ja. Där var pappa var pastor då. Ja. Så att jag tror det var 7 veckor den kampanjen. Och hela ungdomsskaran kom till där nästan. Ja. Men de kom inte de första veckorna. Nej. Vi ser ju en del positiva förändringar i Sverige. Jag tänker på taxet. Absolut. Och så här. Det är fantastiskt att det kommer upp nya tjänster som är absolut allvarligt menande. Så att det inte liksom underhåller utan det är allvarliga tjänster. Så där, jag tycker det är bra att fortsätta att plöja upp vägen för de nya tjänsterna. Precis. Så småningom, jag menar, det är klart att vi tror ju och vi önskar att vi ska ha en hel del år kvar. Ja. Både du och jag, speciellt du och vi också. Men vi måste inse att så småningom så är det nya som tar över. Verkligen. Och därför tror jag att vi ska jobba tillsammans. Ja. Att unga, alltså olika generationer ska jobba tillsammans. Ja. Jag tror det är den nya saken. Ja. Att vi jobbar kanske lite mer i team. Ja. Som det här Hopp för Sverige där man då var tre olika generationer som ledde det här. Ja. Och det tror jag på. Ja. Ja. Så vi når hela folket. Ja. Ja, det ska vi fortsätta med. Det är slut för idag. Men tack för att du har varit med oss och tittat. Nu så ska vi tacka dig, Kjell. Tack. Och så fortsätter vi att se dig på Kanal 10. Mm. Och så fortsätter vi att se dig också i Goda Nyheter med Håkan och Pia Westergård i trevligt ganska många program. Ja. Så tack så mycket. Gud välsigna dig. Och tack. Ha det så gott. Tack. Tack ska du ha. Mitt hjärta finns en plats sedan många år. Åland ger mig minnen, bara fler för varje. Ja, så lång är en halvtimme ungefär. Och det går fortare än vad vi hoppas. Men vi ska avsluta med att be en liten bön tillsammans med dig. Kalla det aftonbön, frälsningsbön, överlåtelsebön. Vi ska be till Jesus. Det är en allemansrättighet att be. Vem som helst, oberoende av bakgrund eller någonting annat, har rätt att be. Och jag tror att de flesta av oss gör det också, åtminstone i vissa lägen. Men låt oss be en liten bön där vi bjuder in Jesus på ett mer personligt plan i våra liv. För att det är bra att han finns, det är bra att han hjälper oss vid vissa lägen. Men låt oss bjuda in honom i vardagslivet och i mitt eget personliga liv. Att bli min herre, bli min frälsare. Så ska vi be som vi brukar be på goda nyheter till slut. Och du kan upprepa, gör det med tydlig röst så att du hör dig själv när du ber. Så som Pia upprepar mig nu. Så vi säger Jesus Kristus.
Jesus Kristus. Jag är så tacksam. Jag är så tacksam för den här stunden. För den här stunden. Då jag har möjlighet. Då jag har möjlighet att komma inför dig. Att komma inför dig. Utan mindervärde. Utan mindervärde. Utan skuld. Utan skuld. För Jesu blod. För Jesu blod. Har öppnat vägen. Har öppnat vägen. Och rena mig från all synd. Och rena mig från all synd. Så nu ber jag dig Jesus. Så nu ber jag dig Jesus. Kom in i mitt personliga liv. Kom in i mitt personliga liv. Förlåt mig mina synder. Förlåt mig mina synder. Rena mig. Rena mig. Föd mig på nytt. Föd mig på nytt. Jag vill komma in i ditt liv. Jag vill komma in i ditt liv. Och in i ditt rike. Och in i ditt rike. Så jag tackar dig Jesus. Så jag tackar dig Jesus. Du dog för mig. Du dog för mig. Jag tror det. Jag tror det. Och jag bekänner med min mun. Och jag bekänner med min mun. Jesus är min Herre. Jesus är min Från Herre. Den här stunden. Från den här hela stunden. Mitt liv. Hela mitt så liv. Så vill jag följa dig. Så vill jag följa Tack dig. För frälsningen. Tack för frälsningen. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Amen. Gud välsigna dig. Jag vill säga till dig som bad den här bönen och menade det du bad. Ja. Att Jesus hörde din bön och han förlät dig din synd. Och därför så proklamerar jag för dig att du är Guds barn. Du kan ta kontakt och du ska ta kontakt med någon som du känner som är en allvarligt menande kristen. Du kan också ringa till oss omedelbart och så ska vi samtala och fortsätta att be och hjälpa dig lite vidare. Mm. Så ska du få se att det här är bara början till någonting helt fantastiskt resten av ditt liv. Ja. Barnaårens glädje fyllda dagar än jag minns för alltid i mitt hjärta. I'm walking up the King's highway.